fötterna blir starka när det blåser. Luften blir friskare när åskan går. Det blåser på Genesarets sjö och likaså på Galleribö. Dina kyssar smakar smultron och mjölk. Drömmen ska brinna om ett annat liv. Låt ditt hjärta slå ett extra slag. Låt oss hoppas att det snart blir dag. Mina minnen är som körsbär i punch, och det rinner som en flod i min inre värld. Låt mig gråta, låt mig vara i fred och bränna mina böcker som ved. Jag ser framåt, jag ser uppåt, jag är varm. Det förflutna tonar upp som en overtyr. Våra liv blir till sist i harmoni med den värld vi har att leva i. Får jag se, låt mig känna, kan jag tro. Har jag mod att försvinna i en tyst minut? Jag ser fyrar blinka här från min balkong. Tänk på mig någon enstaka gång. Det är vackert skrivet. Jene Sarets sjö. Det, jag tyckte om stilen och skrivs, alltså texten. Lättsam och enkel att följa med. Mm. Man kan lekte lite där. Så det var. Och sen gillade musiken där också. Det kändes som lite, någon liten synt pop liknande. Sen gick det över till något annat. Vi är många som är här på vernissage, och vi dricker lite portvin och tuggar kex. Det blåser på Genesarets sjö och likaså på Galleribö. Det är roligt att så många vill komma. Drömmen ska brinna om ett annat liv. Vi visar några målningar i blått, men konstnären har visst redan. Mitt yttre är en vit menad grav. I mitt inre är det fullt med det dödas ben. Det blåser på Genesarets sjö och likaså på Galleribö. Kan du minnas vår sommar i Palalda? Hur vi målade i olja och skrattade så gott. Jag kan höra åskan mullra i det blå, och det blåser så jag knappast kan stå. Jag ska göra några sista kalkyler och studera förloppet i ett experiment. Om förändringarna stöder teorin, så kan vatten förvandlas till vin. Jag har funnit några papper i en grav. Det är bortglömda rester från en svunnen kultur. Jag vill tyda dessa gamla fragment som om ingenting väsentligt har hänt. Säg, hur många sekunder har jag på mig innan dimman förhindrar mig att komma iväg? Kan det möjligt förhålla sig så att det redan är för sent att gå. Jag har packat personliga artiklar. Jag har skrivit ett brev till den det vederbör. Jag ska göra vad jag kan lite till, och sedan får det bli som det vill. Jag går ner mellan svinsens båda framben för att möta det öde som är skräddare sitt. Egyptens drottning väntar i sin loge. Den här videon och texten, har det något samband? Eller så är det en officiell video, tror du? Nej. Något man bara gjort?
Det är någon som bara har gjort det. Den känslan jag får är att han driver lite. Mm. Och han har tagit lite olika böcker och olika texter han tycker om. Och bara skrivit en text och bara tagit lite härifrån och därifrån och mixat ihop det. Ja, det är väldigt poetiskt. Ja. Enormt så här, du får själv tyda vad det kan betyda. Mm. Men samtidigt, det är väldigt berättande. Mm. Det känns som om det är någonting som händer. Mm. När man följer en berättelse, men sen man vet inte vad det är för berättelse. Yeah. Man gör bilder i huvudet. Mm. Och jag gör typ historier. Så ja, det kanske handlar om det här. Men sen så upptäcker jag hela tiden att nej, jag är ingenstans. Jag vet inte. Hon fingrar på en silverbrosch. Jag ska stilla alla stormar i min själ. Bara dyningar ska gunga i goda ro. I mitt sinne ska orkanerna dö. Vackert väder på Genesarets sjö. Har vi lyssnat på hela? Ja, det är hela. Det var en lång låt. Den kändes jättekort. 6 minuter? Nej. Du har lyssnat 6 minuter? Nej. Jo, vi har lyssnat 6 minuter. Lovar, det är, för mig, det har varit som 2 minuter. Vi har lyssnat 6 minuter. Vilken, ja, men då har han tagit oss på en resa. Jag är helt ärlig, alltså det är 6 minuter. Jag hade känt att det var 6 minuter. Det här, för mig det kändes... Eller drömde jag mig bort kanske? Jag vet inte. Du drömde dig bort, ja. Fantastisk kille. Kjell Höglund. Vacker, rolig, experimentell. Ja, den var fantastisk. Yes, Kjell. Känner du till Kjell Höglund? Aldrig hört talas om Kjell Höglund. Men Kjell är grym. Mm. Alltså ibland var det jättevackert, bara jättevackert. Mm. Ibland så var det som han hade tagit någonting från någon bok, så som ja, du sa. Exakt. Ibland så kändes det så här, vad håller du på med? Man var lite för, det var lite för stort. Ja. Han blandade in drottningen och jag vet inte vad, det blev för stort. Mm. Frågan är, vad är det där för sjö? Det var den enda bild han gick tillbaka till. Ja, men det var temat där, ja. Mm. Kjell Örjan Höglund, född 8 december 1945 i Östersund. Är en svensk sångare, författare och låtskrivare. Förutom skivor har Höglund gett ut en rad böcker med huvudsakligen esoteriskt innehåll. Vad betyder det? Esoterik. Esoteriskt. Aha. Det är ett svårdefinierat begrepp som vanligen syftar på hemliga läror och fördolda kunskaper knutna till hemliga sällskap. Symboler, oftast koder. Mm. Som när han pratar om Egypten och vissa saker, det åt det hållet. Mm. Höglund levde ett kringvandrande liv under största delen av 1970- och 80-talet och har bott bland annat i Stockholm, Göteborg och Danmark. Jag har försökt hitta någon betydelse, eller vad det betyder. Mm. Det är en kommentar bara. Vi kan inte lita på det, men Genesarets sjö är en sång om livets resa och den långsiktiga resan av självutveckling och upptäckten av en sanna identitet. Det övergripande budskapet i sången är att finna styrka i identitetsrötterna för att övervinna osäkerheten och slutligen omfamna livets resa med optimism och hopp. Wow!
Wow, vilken beskrivning. Wow. Men det där är, det betyder, de har ju tolkat den låten då som en esoterisk låt. Mm. Alltså en hemlig lära om hur man utvecklas och blir bättre. Mm. Ja, det låter komplicerat. Han var mycket enklare än så. Jag tyckte också att han var mycket enklare än så. Det där låter som en, någon som har gjort värsta tolkningen. Ja, ja. För ibland var det lite löjligt också. Vi ska på vernissage och vi ska dricka vin. Alltså det var... Mm. Det var inte så här storslagna och djupa saker. Mm. Men den tog ju ändå oss någonstans. Ja. Yeah. Höglund själv har sagt att han är oförstående till låtens popularitet då han själv beskriver den som ganska knepig och säger att han inte följer med själv. Ja. Yeah. Mm. Man vaknar varje morgon med en hemskhet i sitt bröst. Kan inte äta, dricker kaffe. Åker buss till jobbet, där är långa trista timmar. Meningslösa klyschor, ingen öppnar sig. Man stirrar bara runt och pratar strunt och skrattar till. Men man vänjer sig. Man vänjer sig. Han är helt fantastisk. Det här är ju skitvackert. Så enkelt berättat. Men du vet, man förstår exakt. Och jobbet som man gör, det har man ingenting för. Det är någon annan som drar nytta av det. Ingen aning vem, man bara flyttar sina papper, drar i sina spakar, hämtar sina pengar. Det känns dumt och idiotiskt, men man vänjer sig. Det är en genialisk låt. Man vänjer sig. När man kommer hem på kvällen har man glömt att stänga fönstret. Det är sot och smuts på fönsterkarmen, avgaser i rummet. Man har glömt att köpa mat, fast inte har man just någon matlust. Pressar i sig några mackor, man vänjer sig. Han skrattar ju själv, han kunde inte hålla sig själv. Alltså... Han skrattar ju. Ja, mycket fint. Det är fantastiskt klart. Man får vänja sig. Man tar magnesyl mot huvudvärken, dåsar framför tvn. Grannen går på toaletten och det brusar i rören. Man är trött och går och lägger sig. Grannen grälar med sin fru. Trafiken är oändlig. Det är omöjligt att sova, men man vänjer sig. Man måste vänja sig. Lakanen snor sig och blir fuktiga av svett. Och nattens timmar är som gummiband i väntan på glömskan. Sömn så ringer väckarklockan. Herre jävlar denna pina. Man orkar inte tvätta sig. Dricker kallnat kaffe från igår. Och ute är det kallt och mörkt och ruggigt och dimma. Men man vänjer sig. Man vänjer sig. Så blir det fredag i alla fall. Man super lite håglöst och på lördagen går man ut i parken, unnar sig en pizza. Och på kvällen kommer gråten. Det är skönt att våga bli förtvivlad, känna sig verklig. Man köper lite porr i en tidningsautomat och går hem och onanerar.
Det är outsägligt torftigt, men man vänjer sig. Varför visar de inte publiken? Man får lov att vänja sig. Herregud. Han är skadad. Ja, den var bra. Man vänjer sig. Den var riktigt bra, den här låten. Jag gillar stilen. Ja. Han berättar så enkelt om så vardagliga saker, men som alla känner igen i stort sett. Alla som har haft ett jobb som de hatar för att det är helt meningslöst. Alla som behöver komma hem och bara, måste laga mat. Oh, jag måste ska sova och det är varmt och det hörs och vakna och man måste vakna. Det är en pina. Allt. Han fångar alltihop. Och det är oerhört vackert skrivet en gång till. Men nu var den här var mycket vackrare skriven än den andra. Mm. Alltså den andra, den är vacker skriven men man förlorar sig i vad han egentligen håller på med. Men här, det är tydligt. Du följer med varenda sekund. Mm. Han, det här är ett geni. Ja, så jag tänkte, det här är genialiskt. Ja. Ja, men det är Kjell Höglund, en Kjell ny favorit. Höglund, den värsta favoriten. En ny favorit här. Ja, cool. Ja, cool. Den var riktigt cool.